Jag heter Henrik Romander och jag är serietecknare. Och jag har kommit ut med den här boken i Polen ganska nyligen som heter Siemowski Smalandi, försöker uttala det. Smålands mörker heter den på svenska. Och den kom 2012 i Sverige och kom ganska nyligen ut på Centrala. En bok om en homosexuell fascist som också är serietecknare, där man får läsa personens fanzines samtidigt som man läser också berättelsen om hans liv från barndom till vuxendom. Så jag pratar om den här boken med min översättare Kasia. Lyssna gärna på den intervjun.